Philodendron, röde emeralen eller amiralen. Philodendron, röde amiralen, emeralen. Den har växt upp i taket nu. Jag klippte ju ner den för inte så länge sedan. Samtidigt så klippte jag också ner Painted Lady, för jag köpte ju de två tillsammans. Tyckte de skulle vara ett litet par, tvångsäktenskap med andra ord. Men de, här är ju Painted Lady. Hon har stått i ett fönster, så hon tar mycket ljus och hon får mycket ljus. Och då får hon så här fina blad, färgerna i bladet. Där har vi en stickling till henne då. Och sen eftersom jag klippte upp ganska många av henne så gjorde jag ju några sticklingar här. Och de nya bladen, får de mycket ljus så blir de väldigt fina. Sen går de över till grönt. Så kommer det ju nytt och rullar ut sig. De här har jag på min växtvägg för att kunna ha någon plats överhuvudtaget med dem. Jag tog fram dem bara nu för att filma och se riktigt hur de ser ut. Men de verkar ju trivas. De lever ju och mår bra. Och de här som står i fönstret, de får ju väldigt fina röda blad. Eller spräckliga blad. Philodendron Painted Lady. Väldigt, väldigt lättskött. Den har inte växt och tagit taket än, men den är väl på god väg den också, förstår jag. Jag klippte ju ner den som sagt var och gjorde en del sticklingar som den, och sen har jag gett bort någon också. Men här har jag den röda emeralen eller amiralen då, som klarar mer skugga och står en bra bit in i rummet, men jag har belysning för den. Så ser den ut hos mig, och där går den ända upp i taket nu. Ja, den får göra som den vill. Jag tror inte att jag kommer att klippa ner den. Den får väl hitta sin väg där uppe på något vis. Men det var den röda emeralen. Väldigt snabbväxande. Och den tog jag också sticklingar av, men jag har inte plockat fram dem, så jag filmar inte dem just nu. Och Painted Lady. Det är en riktigt liten fin stickling från moderplantan här då. Nu ska jag ställa tillbaks dem. Jag tog fram dem bara för att jämföra de två. Men som sagt, får den stå i ljus. De behandlas ju som philodendron, tycker jag. Det är inget konstigt med de här. Luftig jord och torka upp ordentligt mellan vattningarna. Och den här klarar mer ljus och mer belysning än. Och då får den sådana här extra fina blad, färgade blad. Den här klarar ju mer mörkt då. Så de står inte på samma plats. De har lerkruka. De vill nog ha ganska hög fuktighet, och det har jag ju också runt omkring dem. Jag ser, här har jag rivit av ett blad. Och sen såg jag här uppe, jag tror det är en lampa som har bränt den. För det är inte något tripsangrepp eller så. Utan det är nog en lampa jag hade som lyste på den. Men lampan blev inte så varm, så det har kommit i efterhand det här. Ja, men det var den. Och här kommer det ju som två eller tre, fyra växter igen.
5 minuter.